Nu väntar vi på att Charlotte von Essen, som är Säpo-chef, ska inta mikrofonen också. Välkommen Charlotte. Också för dig är detta faktum att rymden har blivit utsett som en militär domän. Också alla de möjligheter som satelliterna ger har ändrat er verklighetsbeskrivning och er verklighet på ett ganska radikalt sätt. En satellit kan till och med klara ansiktsigenkänning. Berätta för oss. Mm. Tack så mycket och tack för att jag får komma hit och tala om rymden som underrättelsearena. Det råder ingen tvekan om att rymden kommer ha och har stor betydelse för våra samhällen och för framtiden. Utvecklingen är till stor del positiv, men den ställer samtidigt krav på oss som har att hantera Sveriges säkerhet. Igår så talade jag här på Folk och Försvar tillsammans med chefen för MUST och chefen för FRA om underrättelsehotet mot Sverige. Jag beskrev då hur andra länders aktiviteter har intensifierats och att angreppen mot Sverige har blivit bredare och mer komplexa. De här aktiviteterna pågår här och nu varje dag, året runt, och det rör sig både om lagliga och olagliga metoder. Det breddade hotet gäller även rymden. Teknikutvecklingen och det faktum att kostnaden för att skjuta upp satelliter har minskat innebär att rymden har öppnats upp för fler, både aktörer och användningsområden, och att det finns fler länder som har höga ambitioner inom rymdverksamhet, ambitioner som är både civila och militära. Som Mikael Claesson nyss sa, så har det under senare år blivit allt tydligt att fler länder ser rymden som en möjlig arena för konflikter i framtiden. Den ses också redan idag som en underrättelsearena. Via rymddomänen kan man få underrättelser med hjälp av exempelvis optiska sensorer, satellitburen radar och signalspaning. Och därmed så får man också en bättre lägesbild och med ett bättre beslutsunderlag. Och för den som vill kommunicera med sina satelliter och hämta hem data har Sverige ett strategiskt läge. Att ha en markstation i Sverige, i norra Sverige, gör det möjligt att flera gånger per dygn ladda ner information och skicka upp kommandon till de satelliter som är placerade i närliggande polära banor och som därmed täcker en stor del av jordens yta. Det ökade intresset för rymden och de satsningar som görs från flera stater har alltså betydelse för Sveriges säkerhet och behöver ses ur ett totalförsvarsperspektiv. En konflikt i rymden kan mycket väl börja med att samhällsviktiga funktioner slås ut genom att ett rymdsystem, till exempel ett navigationssatellitsystem, angrips. Navigationssatelliter ger inte bara data till GPS för positionering utan även tidsangivelser och används till exempel av banksystem och telekom. Grundläggande och i vissa fall oerhört viktiga funktioner, inte bara för totalförsvaret utan för hela samhället. Och genom ett cyberangrepp så kan man störa ut funktioner som är viktiga och funktioner som används för att övervaka dataflöden. Man kan också genom ett cyberangrepp plantera falsk data. Satelliterna är grundläggande för vårt samhälle och de gagnar utvecklingen. Men samtidigt så gör de oss mer sårbara vid konflikter som inte behöver utspela sig i det geografiska närområdet och behöver inte heller vara konflikter som är direkt riktade mot Sverige. Två av de länder som utgör det största underrättelsehotet mot Sverige och som Säkerhetspolisen vet har höga ambitioner för sin rymdverksamhet i Kina och Ryssland. Men även andra stater som USA, Indien bland annat ligger långt framme i sin rymdverksamhet. För Kina finns rymden med som ett av de områden som man vill vara ledande inom senast 2049. Framgångar inom rymddomänen visar på styrka och framsteg inom vetenskap, innovation och självutvecklad teknologi, vilket är en viktig målsättning i kommunistpartiets strategiska vision.
Och det kan också verka avskräckande gentemot andra nationer. Det kinesiska rymdprogrammet har en stark militär koppling och man uppmuntrar och stödjer privata företag inom rymd. Men man ska då också vara medveten om att alla medborgare och organisationer i Kina också är skyldiga att samarbeta med kinesiska underrättelseorgan. Även Ryssland har höga ambitioner både militärt och civilt när det gäller rymden och har omfattande förmågor inom rymdverksamhet. Och precis som när det gäller Kina så är deras intressen för svensk rymdteknik och den kunskap som finns i Sverige och i området, i svenska området stort. Utvecklingen jag beskriver påverkar både underrättelsehotet och säkerhetsläget i Sverige direkt och indirekt. Att se rymden ur ett totalförsvarsperspektiv är därför nödvändigt och både beredskap och kunskap behöver öka. Det krävs samverkan för att skapa förståelse och redundans i våra system. Men det pågår också mycket när det gäller rymden. I slutet av november så då rymdlagsutredningen fram sitt betänkande. Uppdraget var att göra en ny översyn av lagen som gäller sedan 1982. Och det är klart att mycket har hänt under 40 år. Den tekniska utvecklingen, ökningen av aktörer inom rymdområdet och förändringar i området innebär att ett ökat fokus behöver ligga på frågor som rör Sveriges säkerhet. Förslaget till ny rymdlag innebär bland annat att rymdstyrelsen vid beslut om tillstånd att både bedriva och överlåta rymdverksamhet ska samråda med Säkerhetspolisen, Försvarsmakten och Inspektionen för strategiska produkter. Ett annat förslag är att rymdstyrelsen får ta hjälp av både Försvarsmakten och Säkerhetspolisen vid sin tillsyn. Säkerhetspolisen välkomnar det här förslaget och för Säkerhetspolisens del innebär det till viss del nya arbetsuppgifter. Förslaget innebär att vi på ett strukturerat sätt kan bidra med både kunskap som vi redan nu besitter och också den kunskap som vi framöver kommer att få om aktörernas avsikt och förmåga när det gäller rymdverksamhet. Samtidigt så behöver mer göras. Jag nämnde ökad kunskap och beredskap inom myndigheter och verksamheter samt ett förbättrat säkerhetsskydd i skyddsvärda verksamheter. Men det behövs också ökad forskning och utbildning på området. Inte minst när det gäller rymdsystems betydelse för samhällskritisk verksamhet. Vi behöver även utreda vissa frågor ytterligare. Det handlar om att överväga tillståndsplikt när det gäller mottagande av signaler från rymden i vissa fall. Detta för att förhindra att rymddomänen nyttjas på ett otillbörligt sätt från svenskt territorium. Till exempel genom mottagande av data i Sverige från satelliter med dubbla användningsområden. Och det som då kan användas för underrättelseinhämtning av främmande makt. Det är därför angeläget att överväga om även denna av verksamhet ska omfattas av tillståndsplikt. Och det här har också Säkerhetspolisen tidigare varit tydlig med att det finns ett sådant behov. Sammantaget så finns det en rad säkerhetsutmaningar med utvecklingen i rymden. Att rymden kan bli nästa arena för en större konflikt i en av dessa. Samtidigt som samhällets säkerhet är kritiskt beroende av rymdsystem. Främmande makt kombinerar och använder alla resurser i samhället för att nå sina mål. De är säkerhetshotande verksamhet som utgår från de egna strategiska målsättningarna. Med rymden som ytterligare en domän får främmande makt än fler möjligheter och det behöver vi skydda Sverige mot. Tack. Tack Jeanette von Essen, jätteintressant. Du inledde med hur samhällsviktiga satelliterna är. Du nämnde bankväsendet, du nämnde GPS och så vidare. Är det också hela blåljussektorn är ju helt beroende av de här signalerna, eller hur?
Det finns ju väldigt stor del av verksamheter, av samhällsviktig verksamhet som är beroende av signaler och satelliter. Så att det är ju en helt nödvändig verksamhet. Men som allt som har som är viktigt och nödvändigt har gått med sig, behöver man också vara uppmärksam på att det finns en annan sida och man måste ha båda perspektiven med sig. Det är också ganska lätt, du nämnde cyberattacker mot satelliter, men det är ganska lätt att störa, omprogrammera eller helt enkelt krossa en satellit, är det inte det? Ja, exakt. Men idag är ju väldigt mycket oreglerat runt rymdverksamhet. Och då vill jag återkomma till att vi välkomnar ju nu det förslag som ligger där man kommer att reglera och införa en tillståndsplikt, förutsatt att den här utredningen, att förslaget går igenom. Det vet vi ju inte än, utan är ju ett förslag än så länge. Men och att man då i samband med det har ett systematiskt sätt att få in frågor och beakta Sveriges säkerhet när man beslutar om tillstånd ska lämnas. Det här är ju nationell reglering vi talar om, vilket ja. Är liksom en ganska liten del för att påverka rymden. Men internationella regleringar finns det väldigt få, eller hur? Och nästan inga. Det hörde vi ju från tidigare talare också. Att det är, men vad vi ser också att det finns behov av är att titta på en tillståndsreglering rörande verksamhet där det handlar om att ta emot signaler. Du var inne på det, och det betyder vad då? Du, alltså, kan nästan vem som helst plocka ner en signal idag, eller? Alltså som sagt, det här är ju idag inte reglerat på det sättet, utan det här, där ser vi att det finns behov av att titta nu ännu bredare än det som rymdlagsutredningen har gjort. Och sen gäller det självklart inte för alla signaler, utan det här behöver ju tittas på nogsamt så att man träffar rätt och hittar det som har betydelse. Hur kan man konkret göra för att hindra främmande makt eller fientligt sinnade människor att plocka ner en signal? Hur kan man kontrollera det? Nej, alltså det är klart, det är ju så att det i delar man kan ju inte hindra fullt ut, men att ha en tillståndsprövning skulle innebära att man ger tillstånd till att bedriva verksamheten. Mm. Men sen gäller det ju som allt med mycket av det vi pratar om att man behöver ha en medvetenhet runt de här frågorna och det behövs mer kunskap och forskning i området. Min sista fråga handlar om Kina som du var inne på som en av de ledande aktörerna. Vad ser du för konsekvens av att Kina ju förser S-Range med både antenner och infrastruktur? Utifrån det vi har pratat om tidigare nu här idag och som jag pratar om, det finns en vi ser ju att hotbilden är bredare och mer komplex, att främmande makt använder alla olika. Men är det en akut fara skulle du säga? För att bedriva underrättelseverksamhet och påverka Sveriges säkerhet och Kina är ju en av de aktörer som vi nämner. Men det bekymrar dig? Största hotet. Tack Charlotte von Essen, Säpochef. Tack så mycket. Tack.